Hallå, god dag. Hej, hej. Hörrni, ni kommer ihåg igår, va? Att fru Pigalopp läste tidningen och så hittade hon en annons under lediga platser. Och där stod det att stans postkontor sökte efter en extra brevbärare till jul. Visst. Och så var det ju så att fru Pigalopp kom ihåg att förra julen så hade alla hennes julkort kommit bort. De kom aldrig fram till de som skulle ha dem. Nej. Så hon gick direkt ner till postmästare Packepaket och sökte platsen som extra brevbärare till jul. Ja, visst. För jag menar, det är ju klart att ska julkorten komma fram till de man skickar dem till så är det ju naturligtvis bättre att bära ut dem själv. Visst. Men nu är det så att jag undrar om det kanske kunde vara så att fru Pigalopp hade slarvat bort sina julkort själv. Ja, vad vet man? Hon kanske la dem i skräprummet i tusendörrshuset någon dag när hon hade en sån där vända upp och ner på allting dag. Sånt kan hända. Jag menar, det är ju lätt hänt. Men som sagt, nu ska vi se hur det går om fru Pigalopp får den där platsen som extra brevbärare. Ja, vi får se vad postmästare Packepaket bestämmer sig för. Pigalopp har guldfisk i en kruka och två små söta katter i en korg. Och hon har tusen dörrar hon kan bruka och matar varje sparv på stadens torg. Fru Pigalopp har gökur i sin stuga och 14 blomster tror jag visst hon har. Fru Pigalopp är frut som heter duga. Hon är så rolig hon och god och rar. Ja, hon är så rolig hon och god och rar. Ja. Postmästare Packepaket blev så förvånad att han nästan tappade både hakan, glasögonen och tidningen då fru Pigalopp kom och sökte platsen som extra brevbärare. Han visste inte riktigt vad han skulle göra. Nej, det tog en bra stund för honom att samla ihop sig igen. Fröken Stämpel, mumlade postmästaren lite ängsligt och tittade ner på hennes bord. Fröken Stämpel. Men fröken Stämpel stirrar bara ner i sina böcker och hon är visst väldigt upptagen av några uträkningar eller så som hon inte kan få stämma. Men just då harklar sig fru Pigalopp på andra sidan luckan. Först en gång. Och så en gång till. Ännu lite mer bestämt. Nå, är det här postkontoret som har satt in en annons om en extra brevbärare till jul, säger fru Pigalopp. Eller har det kanske dykt upp något annat postkontor nere i stan? Fru Pigalopp drar på sig den ena vanten och är redan på väg mot dörren. Ja, om det är så är det nog bäst att jag skyndar mig dit med detsamma, menar jag. Innan någon annan kommer och knycker platsen mitt framför näsan på mig. Postmästare Packepaket skyndar sig fram till luckan och ropar efter fru Pigalopp. Nej men snälla rara fru Pigalopp, vänta! Vänta ett tag, ropar postmästaren. Fru Pigalopp vänder sig långsamt om på klacken. Hon tittar på postmästaren. Men jaha då, jo då, jag ska gärna vänta. Postmästaren suckar lättat. Fru Pigalopp, säger han. Ni vet mycket väl att vår stad är alldeles för liten för att ha mer än ett postkontor. Ja, och en postmästare Packe. Jag är överpost, postmästar Packe. Inte packmästar post, snicke snacke. Det är jag som ska släpa och slita. På posten vill folk kunna lita. Men är man nu en gång besluten att posten ska komma precis, och är den ej där på minuten, är det mitt fel på alla sätt och vis. Jag får kämpa på nätter och dagar
fram till jul, men är jag den som klagar? Är jag packemästar postsnicke snacke? Överpost postmästar packe. Fast jag jobbar långt mer än jag borde. Nej, aldrig tillräckligt jag gjorde. Vad en mäster ska mästra alena. Det är nästan på tok vill jag mena. Är man nu en gång besluten att posten ska komma precis, och är den ej där på minuten, är det mitt fel på alla sätt och vis. Jag får kämpa på nätter och dagar fram till jul, men är jag den som klagar? Är jag packemästar post snicke snacke? Överpost postmästar packe. Postmästare Packe Paket öppnar den låga dörren i skranket bredvid luckan. Kom in, kära fru Pigalopp, så kan vi prata lite närmare om den här saken över en kopp kaffe. Fruken Stämpel hostar menande över sina böcker. Ja, hon verkar då inte särskilt förtjust över det här inte. Åh, fruken Stämpel, säger postmästare Packe Paket. Häng upp skylten med stängt några minuter och kila sen bort till fru Blom efter ett par varma vinerbröd åt fru Pigalopp och mig. Fröken Stämpel ser förvånad ut. Titta här! Postmästaren plockar upp lite pengar ur fickan och lägger dem på fröken Stämpels skrivbord. Och så köp ett åt er själv också, naturligtvis. Då skyndar sig fröken Stämpel att sätta upp skylten med stängt för färska vinerbröd. Ja, det är det bästa hon vet. Inne på postmästarens kontor lindar fru Pigalopp av sig den varma halsduken och slår sig ner på lädersoffan under fönstret. Postmästare Packe Paket börjar genast koka kaffe. Han nynnar på en glad melodi och glömmer som vanligt hur många skedar han har lagt i. Ja, visst. Och som vanligt så lägger han på lite extra då för säkerhets skull. Sen sätter han sig bakom det stora skrivbordet där det är fullt med frimärken och frimärksalbum från hela världen. Ja, jag ber verkligen om ursäkt för att det är så stökigt här, fru Pigalopp, säger han. Men kära postmästaren, här är då inte alls stökigt. Nej, kära någon, då skulle ni se hur det ser ut i mitt kök hemma i tusendörshuset just nu. Ja, jag menar sen jag blev intresserad av att samla stenar. Fru Pigalopp lutar sig fram och viskar. Det är nämligen ganska länge sedan jag tog mig en riktigt grundlig huller om buller vända upp och ner på allting dag. Fru Pigalopp lutar sig fram och tittar intresserat på postmästarens skrivbord. Säg mig oss emellan, postmästaren. Ni har väl inte fått tag på några sällsynta frimärken sen sist? Nu blir postmästare Packe Paket riktigt ivrig. Om jag har, säger han. Fru Pigalopp har rest sig upp och lutar sig över skrivbordet för att kunna se bättre. Häromdagen, viskar postmästaren, så kom det ett paket ända från Australien till färghandlare Grön och Dotter. Och utanpå det gråa pappret, ja ni kommer inte att tro mig, men utanpå paketet satt det här. Nej, men du milde Moses, säger fru Pigalopp. Är det inte? Jo, det är det faktiskt, säger postmästaren. Tänka sig ett alldeles felfritt jättekängurumärke, ett Macropus Rufus med alla taggarna i behåll. Färghandlare Grön lät mig få det här sällsynta märket i min samling, säger postmästaren. Fru Pigalopp sjunker ner i soffan. Tänka sig ett jättekängurumärke, ett Macropus Rufus, säger hon drömmande. Kan ni gissa vad det får mig att tänka på? Postmästaren skakar frågande på huvudet. På min tid i Australien naturligtvis, säger fru Pigalopp. Jag tänker på den gången då jag klarade mig genom alla graderna i det australiska postverket.
Har ni verkligen varit i Australien som brevbärare? Är det möjligt, säger postmästaren. Det är lika möjligt det som att det här enastående exemplaret av jättekängurufrimärket Macropus Rufus nu har hamnat på ert skrivbord, säger fru Pigalopp. Jaha, i grund och botten är det faktiskt egentligen min förtjänst att de har bestämt sig för att ge ut det här märket nu till jubileet. Törs man fråga vilket jubileum, frågar postmästaren. Till 50-årsjubileet förstås, säger fru Pigalopp. Ja, precis som om det rörde sig om ett vanligt jubileum. 50-årsjubileet av världsrekordet i snabb postutbärning som sedan aldrig har slagits. Nej, nu förstår jag ingenting av det här, säger postmästaren. Vad kan det ha med jättekängurun Macropus Rufus att göra? Allt, säger fru Pigalopp. Absolut allt. Hör nu på här. Det är lika gott att jag gör en lång historia kort. Och sen berättar fru Pigalopp alltsammans. Under mitt krävande arbete som brevbärare i Australien fick jag en gång en mycket besvärlig uppgift som bara kunde lösas mot alla regler. Mot alla regler, stönar postmästare Packe och lossar på slipsknuten. Just så, precis så. Jag skulle alltså frakta en livsviktig medicin per post mellan två städer i Australien. Och det var bråttom. Ingen trodde att jag skulle kunna klara det. Men jag hade hela tiden min tama, modiga jättekänguru i tankarna. Den hade bott hos mig ända sedan den hade kommit bort från sin mamma då den var ganska så liten. Min tappra jättekänguru. Vad skulle jag tagit mig till utan den? Som den första och alldeles säkert också den enda kvinnan i hela världen klarade jag sträckan mellan de två städerna. Tack vare en jättekänguru som levande postväska. Visste ni, fortsätter fru Pigalopp, att denna jättekänguru kan hoppa ända till 10 meter i taget? Nej, men nu vet ni det. Och det enda jag behövde göra det var att viska till min trogne känguru att posten måste fram. Sen gick det som en dans. Ja, vi hade slagit världsrekord. Och det bästa av alltihop var det att doktorn som skulle använda medicinen inte behövde skaka flaskan. På så sätt så sparade han ju ytterligare tid. Just då öppnas dörren. Och de hör skuttande steg. Och fröken Stempel landar med ett jättesprång inne på kontoret med en påse varma, doftande, färska vinerbröd. Nej, men se man på. Är det inte fröken Stempel som redan är tillbaka? Och har med sig vår livsviktiga vinerbrödsmedicin. Stackars fröken Stempel. Ja, hon ser ut som hon hade ramlat ner från månen. Ja, ni får förlåta mig, fortsatte postmästaren. Men för ett ögonblick påminner ni mig faktiskt om en avlägsen släkting till jättekängurun Macropus Rufus. Var morgon när dagen den gnor sig på magen och väntar till solen har tänt. Då smyger vi upp för att öppna en lucka. Vad är det vi väntar så spänt? På bråda stunder och stilla stunder, för så ska december gå. Med bråda stunder och stilla stunder, så snart du skola fått på. Var afton när dagen från jorden är tagen och flyr ifrån stad och från by. På fönstret vi gläntar, men nej, vi får vänta en hel natt tills dagen ska gry. Med bråda stunder och stilla stunder, för så ska december gå. Med bråda stunder och stilla stunder, så snart du skorna fått på.
Fram på förmiddagen säger postmästare Packepaket farväl till fru Pigalopp på trappan utanför postkontoret. Naturligtvis. Det är klart att ni får platsen, fru Pigalopp, säger postmästaren. Men på ett villkor. Jaså, min son, säger fru Pigalopp. Jag måste kanske hålla mig strängt till reglerna, vad man får och inte får. Ja, ja, i stort sett ja, säger postmästaren. Men jag har ju lovat att se genom fingrarna med vissa saker. Ja, nu när vi har fått en världsrekordhållare bland personalen. Jaha, ja, och vad är det för saker då, herr postmästare? Frågar fru Pigalopp. Att ni aldrig berättar för någon varför ni ville ha platsen som extra brevbärare i julbrådskan, viskar postmästaren. För tänk om det kom ut på stan att ni tog det här jobbet bara för att vara säker på att det var enda sättet att få fram era julkort i tid till jul. Vilken tur. Jag menar, det var ju tur att både fru Pigalopp och postmästare Packepaket var så intresserade av att samla frimärken. Jaha, kanske var det som gjorde att fru Pigalopp fick jobbet som extra brevbärare till julen. Fast det är klart att hon hade ju också arbetat i Australien som brevbärare. Och dessutom hade hon världsrekord i snabb postutbärning. Ja, visst, det är klart. Men nu gäller det förstås hur hon ska klara det här jobbet. Jag menar, tror du att hon kan klara det alldeles ensam? Ja, vi får hålla tummarna. Heja, fru Pigalopp! Ja, och som Inga Gill sa så kommer fru Pigalopp tillbaka imorgon klockan 16:30. Och nu ska vi ta och titta på koltrasten igen så att ni riktigt lär känna honom och vet hur han ser ut och hur han låter. Ja, just nu så sjunger han inte. Det gör inte någon fågel, det är alldeles för kallt för den saken. Men när det blir vår igen och skönt och varmt, då börjar fåglarna sjunga. Och vackrast av alla, tycker jag, sjunger koltrasten. Hör bara ska ni höra.